Jag heter Sara. Jag bor i Jönköping. Spelar badminton. På söndagar. Badmintonsal. Sara. Mörkt hår, hög hästsvans till axlarna. Blå t-shirt, svarta träningsbyxor. Blått racket i handen. Fångar fjäderbollen. Slår den tillbaka över nätet. Jag spelade badminton gick i höstadiet. Första gången jag testade badminton. Jag var inte nervös. Det var just roligt. Det bästa badminton man kan vinna. Det är testas. Titta att ni ska göra det. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.